Vi har hamnat hos komponenttillverkaren Colorful här på Computex 2012 och de får ju ändå anses som relativt okända i Sverige. Vi har skrivit lite om dem tidigare, de har lite utspacade grafikkort där det kommer med en väldigt, väldigt stor kartong med lite olika målarfärger så att man kan måla sina kort och så får man lite så här heatpipe-tillsatser. Ganska spacat och de här kartongerna är verkligen gigantiska. De visar även upp lite olika konceptgrafikkort baserade på GTX 680 då från Nvidia. Det är ett dels som heter N2, vilket de kallar för det första grafikkortet i världen som är förberett då för flytande kväve. Det vill säga det sitter en jättestor heatpipe-lösning på det här kortet med en sån här tillsatser då man kan trycka på om man önskar det. Det väger väl kanske 3-4 kilo, typ det tyngsta grafikkortet jag någonsin har känt på. Kortet levereras med en sån här pott då, som ni såg när vi överklockade tillsammans med Jonas Klar från MSI. Sen är då frågan vad hela den här heatpipe-historien ska göra. Jag menar, den här vätskan som är i heatpipesen kommer troligtvis inte fungera allt för bra under de temperaturerna som används då med flytande kväve. Och jag vet inte om man vill ha kvar kylan så här länge. Det finns vissa issues helt enkelt med att använda flytande kväve och ha någon form av stor heatpipe-kylare på. Det är som sagt ett koncept. Och som ni ser så går det även att använda en fläkt på den också. Det finns ett fläckkit och det finns ett till kit där man kan köra med vattenkylning. Så det är som en trelösning där man kan köpa till olika tillsatser. Sen är frågan om det här kommer att hända i butik. Enligt Colorful själva så är det här ett väldigt, väldigt tidigt koncept. Det är någonting de vill pröva på. Här bredvid däremot finns en väldigt, väldigt intressant lösning som de kallar för Zero Noise. Vilket är det första passivt kyla GTX 680-kortet i världen. Även det här väger uppemot en 4 kilo skulle jag säga. Det var otroligt tungt. Jag skulle verkligen rekommendera att ha någon form av stag då, som höll upp hela den här pjäsen. Men det är en jättestor heatpipe-kyla som sitter över själva grafikkortet. Och sen går det ytterligare heatpipes över till en till heatpipe-kylare här uppe. Och det är rejäla doningar och det är väldigt, väldigt intressant att se om det här kortet släpps i handen. För då skulle vi verkligen vilja få våra händer på det och testa om det verkligen klarar av den värmeutvecklingen som finns under GTX 680. Men två väldigt intressanta koncept från Colorful här på Computex 2012. Och vi hoppas väl att de kanske ska representeras lite bättre i Sverige i framtiden. För de har ganska roliga produkter ändå.